Hej och välkomna till en ny video! Det här är första delen på min nya serie Sims 4 Magins Rike. Och här kan ni se min nya sim som just nu döljer sig bakom sängen. Simmen jag kommer spela med heter Clementine Crystal och hon är faktiskt ingen häxa men ja, min plan är att hon ska bli en häxa under seriens gång. Och hennes ambition är besvärjelser och tromldom. för jag tänkte att den skulle passa in ganska bra för hon kommer få lära sig massa om sådana... ja hon ska bli en besvärjare och lära sig massa sådana mm. saker. Och vill ni se hennes egenskaper så är hon materialistisk, självsäker och älskar naturen och hon är även snabblärd men den kommer ju med ambitionen som jag valde och det är väl ganska bra att vara snabblärd så det är väl bra. Jag har faktiskt gjort också en liten släkt till henne som jag tänkte att ni kan få se lite snabbt. Hon har en pappa som heter Leonard Crystal. Sen har hon en mamma som heter Ivy Crystal. Ingen av hennes två föräldrar är heller besvärjare utan de är bara vanliga simmare. Men sen har hon även sin mormor som heter Esmeralda Crystal och hon är faktiskt en besvärjare, eller häxa som jag brukar säga. Jag kommer säkert säga häxa och besvärjare ibland för det heter egentligen besvärjare i spelet men jag gillar av någon anledning och kallar dem för häxor. Så, ja, så att ni vet. Så jag kommer nog blanda ihop det lite. Men... Ja, Crystal bor i ett litet hus som jag har byggt. Jag tror att jag har lagt upp speedbilden på det här huset innan den här videon. Men jag tänker att ni kan få en snabbtitt på det ändå ifall ni inte har sett speedbilden. Eller om jag lägger upp speedbilden efter, jag är inte helt säker på hur det blir. Men det ser ut så här. det är vår så därför är liksom buskarna och gräset lite så här, ja, lite muggligt tänkte jag säga. Det heter inte riktigt så men ni kanske förstår vad jag menar, lite ful färg. Lite blekt. Vi har den här önskebrunnen på hennes trädgård. Jag tänker att vi säkert kan ha lite roliga saker med den. Önskebrunnen, jag tänker att det passar lite in till den här Let's playen, Så därför har vi den där. Vi har ett växthus. För jag tänker att hon kommer säkert behöva odla en massa saker till sina besvärjelser och sånt där. Och Jag tänker att vi kan ta en liten snabb överblick över huset. Hon har sitt sovrum. Här inne har jag gjort ett tomt rum och jag, jag kände liksom att jag ville lämna det tomt för jag vet inte riktigt vad jag behöver för rum. Hon har ju liksom en dator så det här är lite så här sovrum, kontor. Eh, så hon behöver inte ha ett eget kontor men ja, jag vet helt enkelt inte vad vi ska göra där så det får vänta så länge. Sen ser det ut så här här uppe. Jag älskar den här nya uppdateringen som kom nyligen som gör att man kan göra böjda trappor. Det känns så himla mysigt. Hon har en liten hall, sen har hon gemensamt kök och vardagsrum och en väldigt stor toalett så här, för det här lilla huset ändå. Eh, men ja, det är så det ser ut. Väldigt så här, väldigt mycket gråa färger, men det är helt enkelt så det är. Men jag ska väl kanske sluta babbla och vi ska väl köra igång. Eh, och hennes första är sån här färdighet i tv-spel vilket kanske inte är jättepassande men jag har ju bara låtit henne göra vad hon vill. Jag tänker inte att vi ska ha något jobb i den här Let's playen. Åh gud, jag måste fixa mina pengar också. Eh, jag, när jag byggde det här huset så bestämde jag mig för att jag inte vill bara ha ett starter home utan jag ville verkligen kunna dekorera huset hur jag ville. Gud, undrar om de här har kommit som sådana här välkomstkommitté så vi ska väl kanske gå och presentera oss för dem. Jag tror att det här är hennes mormor faktiskt. Uh, varför står det inte bjud in? Hon kanske typ är inbjudan. Vi kan väl så prata lite med henne ändå så att hon inte bara sticker igen. Uh, men gud, vad var det jag, vad var det jag skulle säga? Okej, okay, uh, jag kommer inte ihåg vad jag pratade om innan jag såg att de här kom. Men vi har en källare också som jag glömde att visa er. Och den ser ut så Här Här har hon sin sån här, här gryta. Som, jag vet inte om vi kommer kunna laga typ så här där häxbrygdar i den sen när vi har lärt oss lite mer. Och Jag vet inte riktigt, det är väl kanske bara en dekoration, men jag tyckte att det, det ser verkligen ut som ett litet häxkryp in. Och Vi kan liksom också bygga ut källaren ifall jag känner att jag vill ha mer rum, ifall jag vill ha någon liten fängelsehåla och sånt där. Jag vet inte riktigt. Men jag vet inte riktigt vad vi ska börja att göra faktiskt. För vi ska väl kanske fixa hennes ambition. Men jag kom på att det jag skulle göra innan jag såg att det var här var ju att fixa så att hennes pengar försvinner. Och då skriver man bara testing sheets, eh, mellanrum on och sen money. Och så skriver vi hur mycket pengar vi vill ha och jag tänker att visst jag har ju fuskat pengar med det här huset så hon har fått ett jättefint hus. Men jag vill att hon ska försöka liksom försörja sig själv. Eh, så jag tänker att vi kanske bara Börjar med, jag har lust att börja med 500 simdaler men jag vet inte om det blir lite väl tight eller om jag ska börja med fler. Jag tänker hon kommer ju så här, odla mycket. Vi börjar med 500 och så får vi se eh, hur det går. Så det där fusket är i alla fall väldigt smidigt så att man kan bestämma hur mycket pengar man vill ha. Eh, men då får vi tänka på nu att vi måste även skaffa ihop oss lite pengar. Men jag tänkte att vi kanske kan, jag hoppas att hon hälsade på den andra, Adjordon ja, det gjorde hon. jag vet inte om hon är en häxing. Hon, häxing? <laughs> en besvärjare eller häxa? Eh, hon skulle kunna vara det, vi kanske får ta reda på det sen. Alltså typ det står ju inte att hennes mormor är en häxa heller. Och jag tror att det är för att våran Sim inte har upptäckt det än. Men jag har ju skapat henne så jag vet att hon är det. Men jag vet inte vad vi, vad, eller hur man upptäcker om någon är en häxa. Om det är typ att man måste känna dem väldigt bra eller om man kan så fråga dem. Jag tänkte samma man kan ju prata om vampyrer och om man gör det med en vampyr kanske vampyren typ är, känner att den är en häxa, en alltså gud jag är helt förvirrad, en vampyr. Så jag tänkte typ om man kan göra något liknande, men gud nu kommer ju välkomstkommittén på riktigt faktiskt. Ah ja, vi ska väl kanske hälsa in dem också. Eh, så vi kan få lite vänner. Det är ändå kul med att vi kommer inte ha något jobb för jag tror att i de flesta Let's så brukar jag ha något jobb eller typ göra, inte min 100 baby challenge, men där måste typ mamman göra någonting för att tjäna ihop pengar hela tiden. Och visst, jag börjar med lite pengar nu men jag hoppas på att vi kommer kanske kunna så här, sno pengar Kanske använda önskebrunnen för att få pengar. Den kan ju också så här typ backfire på en och göra så att man får mindre pengar och sånt där tror jag. Om man önskar sig om det. Eh, men ja, jag tänker att jag vill inte att den här let's playen ska gå ut på att bara samla ihop pengar hela tiden. Men jag vill inte heller fuska. Alltså, jag har ju fuskat huset, men jag vill inte fuska liksom mer än nödvändigt. Så jag hoppas att det att det kommer lösa sig så att vi kan fokusera mer på att umgås med andra simmar och göra mer häxgrejer. Jag tror, ja, jag verkar ha bjudit in typ alla för att alla börjar gå inåt. Um, för det är någonting, jag brukar typ aldrig fokusera på att få kompisar annars i mina simspel för att jag måste fokusera på så mycket annat hela tiden och vi kanske kan fokusera lite mer på det. Uh, och jag har faktiskt inte spelat någonting, jag har ju haft det här uh, gamepacket ett tag eftersom att jag fick det lite tidigare tack vare EA Game Changers. Men det här är faktiskt första gången jag spelar med packet. Jag har ju liksom byggt huset och sådär men jag har inte varit inne i game-mode och spelat. Så jag upptäcker verkligen allting från nytt nu. Och många av er som kollar på det här kanske redan har spelat det här själva lite. och Så, så ni kanske vet mer än vad jag gör. Och såhär, Ja, jag har, har inte hunnit riktigt utforska spelet och jag tänker att det kan vara kul kanske att göra det medan jag spelar. Eh, men vi kan prata med de här lite. Eh, men jag ser också att min sim är kissnader. Vi kanske ska göra lite mat och bjuda alla på mat. Servera lunch. De har ju dock tagit med sig fruktkakan så det kanske räcker att de får äta på den för Egentligen kände jag att jag vill komma igång med lite andra saker än att bara stå och laga mat till alla mina grannar. Um, men ja, ni kanske vet vilka som är häxor och sånt där också? Jag vet inte det. Men det skulle ju vara kul om vi får en häxkompis. Hon här är också ungdom precis som oss så det skulle vara jättekul om de två eh, skulle bli kompisar. Så ja, jag vet inte om hon är häxa men är hon... Och nej, tack för besöket. och säger typ åt henne att gå. Men jag tänker om hon inte är en häxa så kan vi alltid göra henne till en häxa sen så kanske vi kan ha henne som kompis för hon är ju ny en ny sim som kommer i det här Gamepack jag tror jag i alla fall. Jag tror att hon är en sån som bor i den här nya staden. Och jag tänker att då är det ganska kul att bli kompis med henne för hon är inte någon sån sim som man har ledsnat på för att man har sett henne så mycket i spelet förut. Jag vet ju ingenting om henne nu. Hon kanske är så här en ond sim eller något, det vet jag inte. Men om hon är snäll och så, då kan vi bli kompis med henne. Ni får jättegärna också skriva i kommentarerna vad ni vill att... Fråga om sjöjungfru. Vad, om ni vill att... Alltså vad jag ska göra så hon blir för inräkning av häxa om hon ska bli typ Jag vet, jag har inte bestämt mig riktigt om hon ska bli lite sådär ond eller om hon ska vara god eller vad vi ska göra. Det är kul. Sjöjungfru, hur kom du på det? Gud, hon verkar inte gilla det. Alltså jag pratar så mycket så jag ser typ inte ens alltså vad jag själv trycker på att hon ska göra. Men jag hoppas att hon gör bra saker så att de blir kompisar. Jag tror jag har berättat äckligt skämt för att Det kanske inte är så jätteuppskattat att man gör sånt. Men jag tänker att det kan vara kul i alla fall om vi ja men jag kanske gör lite elaka och hemska saker med henne. Jag vill typ att hon ska vara en ganska god häxa. Men jag vill ändå, jag vill ändå ha lite drama i den här serien. Typ att, så här att hon kanske snor lite saker och sånt där. Så vi får väl helt enkelt se vad det blir. <laughs> inte riktigt bestämd Jag känner bara att jag har lite så här högt ljud på så jag vill ta ner det lite. Men ja, jag vet inte vad vi ska göra. Men jag tror faktiskt att vi ska försöka eh, att lära oss mer om häxgrejer. Jag vet inte om man kan köpa typ en så här på, man kan ju köpa en vampyrbok. Men jag vet inte hur man gör om man vill bli en häxa. Det verkar kanske inte vara <laughs> så enkelt att man gör det på samma sätt. Eh, kanske att vi borde ta oss ut och utforska den här häxgrejen som finns i staden. Gud, Ljuset skiner på min datorskärm så jag ser knappt vad jag är. Men här borta har vi ju den här. Eh, jag tänker att vi ska samla lite föremål och sånt där sen också men vi ska väl kanske inte göra det nu. Okej, okay, resa till den magiska världen. Undrar om man kan göra det. Jag trodde typ bara att häxor kunde resa dit men det kanske man kan göra Ja, man kanske kan resa dit ändå. Eh, så vi kan prova det nu. Vi kanske ska avsluta den här välkomstkommittén. Så att vi blir av med den så att vi har lite kul. De bara, Vi ska nog gå nu. Välkommen en, en gång. Okej, okay, men då ska vi se. Här borta tror jag vi har den här. Så. Gud, vi kan resa till den magiska världen. Ska vi, jag undrar om vi ska fråga om Grace vill följa med. Vi är ju inte riktigt kompisar än, tror jag i alla fall. Nej, det är de inte. Men de kanske kan bli det, det är kul. Åh, här är någon som går in. Joffrey Markövertag var det som gick in där. Men gud, jag har verkligen ingen aning alls hur man blir en häxa så det ska bli så himla kul att se hur det går till. Lite jobbigt just nu, alltså i verkligheten så skiner min sol på skärmen så att jag ser inte så jättebra. Men det lider ju inte ni av som tur är. Åh gud, här är den här lilla magiska ingången och det är så himla fint i den här världen tycker jag. Att det är liksom här precis vid det vattenfall också. Åh gud, hon går in. <tryck> den snurrade virvelstormen verkar leda till en värld bortom vår egen verklighet. Vågar du kliva över tröskeln? Kliv in i portalen. Åh, hon är framme vid den magiska världen. Åh, det här ska bli så kul. Och vi kommer ju såklart fram här med vår lilla kompis, jag tänker vi kommer väl inte så här umgås jättemycket med henne här utan jag kommer väl mer gå omkring själv och undersöka gud. Förlåt att jag pausar men det här måste, jag vet att så här i trailern till det här paketet så kunde man ju typ se att man kunde ha, det var väl tre olika såna här inriktningar. Så man ser ju här vilken hon är, gammal magins allvetare. Vänlig presentation, undrar vad som händer om vi gör det. Eh, men gud, det ska bli så kul. Nu vet vi i alla fall att de är häxor. Här har vi en till. Eller om det är liksom att de är de bästa inom den magin. För det står att de är allvetare. Typ. Och här har vi den tredje. Han var ju också typ med i den här trailern. Jag vet inte vilken inriktning vi kommer välja än. Man kunde väl välja också att man är bra på lite av allting. Eh, det får vi helt enkelt se vad, hur det blir. Jag vet inte riktigt vad man kan välja inom varje kategori och sånt där. Men vi kan ju såklart bli, ah, försöka bli kompis med alla de här häxorna. Ah. och fråga hur man använder magi. De magiska allvetarna är det enda besvärjare som kan föra över sina krafter till andra simmar. Okej, okay, så kanske att vi inte kan göra Grace till en i ifall att hon nu inte är det. Om vi inte blir en allvetare för vi borde väl kunna bli en allvetare om vi typ besegrar den tidigare. Ja, ah, jag vet inte hur det funkar. Det är en underbar och farlig resa att lära sig magins konster. Är du säker på att du är redo att bli en besvärjare? Jag föddes redo. Min tanke är att hon har så här hört liksom häxhistorier från sin mormor under hela livet. Så Därför har hon liksom alltid velat bli en häxa. Och hon har precis flyttat hemifrån. Hon har precis blivit ungdom, så nu kan hon äntligen bli en häxa. För hon har inte fått bli det för sina föräldrar tidigare. För att kunna ge dig magins gåva behöver vi sju magiska partiklar. Jag har skänkt dig partikelsynen så att du kan hitta och samla in den. Sök igenom världen efter partiklar och återvänd till mig. Skydda dig innan besvärjelsen avtar. Gud, hur lång tid tar det Oj, Vi har åtta timmar på oss att hitta de här partiklarna. Vad är det här för någonting? Åh, oh, där har vi en partikel. Jag vet inte om det är att vi kan fånga liksom bara det kanske bara är såna här bubblor, att vi fångar åtta sådana så är det färdigt. Så hon är på väg ut. Jag undrar hur det ser ut här. Åh! Här var ett litet sånt här rum. Där källan går ännu längre ner. Gud så häftigt! Ja, vi får kolla på det där sen. Hon håller på och... Gud nu håller hon typ... Nu har hon tagit en sån här partikel tror jag så hon bara håller på och gör någonting annat. Men vi ska se. Är det här någon mer? Nej det där verkar inte vara en partikel. De där grönaktiga ljusen är nog någonting annat och det är nog de här ljusen bara som vi ska samla in. Först när jag, sa, eller när jag läste att vi skulle samla in partiklar tänkte jag att vi kanske skulle leta efter en massa olika saker men det verkar ju vara exakt samma saker. Här är ju den här gången men här har vi en till partikel. Och Det ska bli kul att sen också att utforska den här världen lite bättre. Jag vet inte om det alltid är mörkt här. Det är ju liksom ganska sent. Men det känns som att det är mörkare än vad det brukar vara i den vanliga simvärlden så här sent. Så jag vet inte om det är mörkare. Att det typ alltid är mörkare här eller hur det funkar. Men det kommer vi nog lära oss under seriens gång. Här är två stycken som håller på att slåss. Så Lille fäng undrar om hon också har blivit en häxa. Eftersom att hon kan slåss. Eller ja, det tror ni förstår vad jag menar när jag säger att hon kan slåss. Men ja, vi måste fortsätta att samla in våra partiklar. Jag trodde typ såhär, eller jag tänkte säga så här: jag trodde det skulle bli svårare att bli häxa men vi har faktiskt inte blivit häxa än. Så vi vet ju faktiskt inte hur svårt det är men än så länge så verkar det inte vara sådär jättesvårt. Det verkar vara väldigt många sådana här portaler. En där och en där. Jag vet inte om de tar den till olika ställen eller hur det funkar. Jag tror att den här portalen gör väl att man kan åka ner dit. Ja, ah, men det är såklart, den här portalen gör väl att man kan åka upp dit säkert. Hon har inte plats för fler partiklar, har vi redan samlat ihop? Jaha, eh, vi har redan. Eh, och jag tror inte att det spelar någon roll vilken av de här besvärjarna vi pratar med. Men jag undrar om vi ska försöka leta upp, här är ju hon som vi pratade med tidigare, så vi kan prata med henne igen. Och så ska vi lämna in de här partiklarna. Sådär, nu är vi här och ska lämna in dem så det ska bli kul att se vad hon säger. Eh, om hon gör oss till en häxa nu eller vad som nu händer. Gud, åh oh gud, vi blir häxor! Eller ja, jag tror att vi blir en häxa i alla fall. Det verkar som att vi har blivit en besvärjare. Alltså gud, det var inte så himla svårt. Eh, Clementine är nu en besvärjare. Du kan se hennes besvärjelsebok genom att öppna hennes fördelspanel eller genom att klicka på det här fönstret. En besvärjare är ingenting utan sin trogna besvärjelsebok. Varje formel, ritual och elixir som en besvärjare har lärt sig finns nedskriven här. En besvärjare kan lära sig nya besvärjelser och trolldrycksrecept genom att läsa magiska skrifter, prata med allvetare eller utöva magi. En besvärjare definieras av vad hen studerar. Vilken sorts besvärjare är du? Okej, så här kan vi tydligen välja och vi måste väl inte välja än. Okej, men då kan vi se lite så här. Praktisk magi, busig magi, otämd magi eller alkemi. Och Jag vet inte om, eller nej jag vet inte riktigt vad som är vad. Det är, jag sa typ att det var tre olika inriktningar, men det verkar vara fyra olika inriktningar. Ring, inriktningar jag kan inte prata. Eh, men alkemi tror jag är lite så här, ja ah, precis, det är lite drycker och sånt där. Otämd magi, då verkar det vara... Okej, okay, vi kan inte läsa vad varje grej är för någonting. Men det här känns ju mer som att man typ... Jag tror att det här är att man gör... Eller förfryser simmar, typ. Det här känns ju som att man skickar en elstöt på simmar. Man tänder eld, så det verkar ju vara liksom att man är så här väldigt, väldigt ond, typ. Busig magi. Man kan göra simmar virriga. Jag gissar bara vad det här är nu. Bedåra? Det är nog att man gör någon kär i någon. Så så. det kän, ja, det känns... Ja, är så här, De här verkar lite mer elacka än den här busiga magin. Och praktisk magi, då kan man så här städa, eh, Vad heter det? laga saker, det här är nog att man fixar i trädgården. Eh, och jag vet trädgården. Just nu känner jag spontant att jag skulle verkligen vilja kunna lite av allt för allting verkar ju vara bra. Så jag vet inte om jag kan välja liksom bara en inriktning. Men det är väl inte det viktigaste än, jag undrar vad man gör förstör glimmer och sten, det var hemskt. Okej, vi verkar kunna resa till den magiska världen när som helst med den. Men vi ska nu lära oss en besvärjelse. Och då kan vi ja, antingen be andra besvärjare eller typ söka efter skrifter. Experimentera, jag undrar vad som händer då, det skulle vi kunna göra hemma i hennes källare också men vi gör det här nu när vi ändå är här tänker jag. Hon har någon sån här grej, jag undrar om det är i vad hon liksom håller på att läsa just nu. Gud, vad gör hon för någonting? Hon går upp. Nej, Gud. Alltså Gud, jag trodde att det där var våran sim. Det var det ju verkligen inte. Alltså, jag är så förvirrad. jag Kommer inte ens ihåg hur min egen sim ser ut. Men här är hon såklart. Um, Okej, okay. jag hoppas på att hon lär sig någonting av det här. Det ska bli väldigt spännande att se. Eh, men kanske att vi ska åka ner till den där staden sen och jag tror man kan köpa typ både trollkvast och eh, trollstav. Jag vet inte om trollstav ger en någon fördel eller något sånt där. Men det känns ju som att det kan vara någonting ganska bra att ha. Vi får väl se, vi kan snabba på det här. Jag hoppas verkligen att hon typ lär sig någonting medan hon håller på det här, med det här. Kanske att hon kan råka blanda ihop någon, någonting bra elixir, Inte helt säker. Jag undrar också om man kan bli en sån här allvetare, jag har typ hoppas verkligen det. Åh, den här verkar man kunna ta. Vi tar den. Häftigt. Jag undrar om man, man kan säga bind begära, jag har ingen aning om vad det betyder så vi får helt enkelt se. Jag undrar om hon kommer bli klar med det här experimentera eller om hon bara kommer stå så här och grida. Det ser ut lite ut som att hon bara kommer stå och grida tills man säger åt henne och sluta med det och göra någonting annat. Kanske att vi kan fråga hon här om vi kan typ så här, äh, lära oss någonting. Kanske att vi kan bli kompis med henne också. Vad är det där för fläkt? Det känns lite fräckt att bara fråga. Eh, men vi ska se, magi. Be om upplösningsritual. Okej, okay. be, be att lära ut busig magi. Så jag antar att hon är liksom inom den busiga magin. Det är nog ingen idé att utmana henne än. Be att lära ett el elixirrecept. Eh, vi provar den där grejen först. Jag vet inte riktigt vad det innebär så vi får helt enkelt se. Vi kan snabbspola lite så att det går lite fortare. Nej! Okej, okay, men då är det väldigt lätt om man inte vill vara en häxa. Då är det bara att fråga någon, gud vad var det det stod, be om upplösningsritual så är man inte en häxa längre så det är väldigt lätt att göra, ja, att sluta vara en häxa men det vill vi såklart inte. Eh, men då kanske vi får be att lära elixirrecept. Vi skulle också kunna be att lära busig magi. Jag hoppas att vi kan lära oss allting. Jag kan inte dela med mig av min kunskap till vem som helst, låt oss lä lära känna varandra först så ska jag avgöra om det är värde, okej så vi typ jag kommer förmodligen se till att jag blir kompis med alla de här. Kanske att vi ska gå omkring och ljuga om... Varför ska jag ljuga om karri Karriären för? Alltså, Herregud. Jag tror att hon är, kanske är en liten ond häxa ändå och inte så god som jag hade hoppats på att hon skulle vara. Men jag antar att man kommer kunna ringa typ till de här häxorna och sånt där sen. Så jag tänker att vi kan se till att vi hälsar på alla av de här allvetarna Eh, om jag nu kan hitta dem. Här har vi en. Eh, för då kan vi alltid liksom prata med dem mer lite när som helst. Och att vi inte behöver vara här. Gud, hon var typ jättedåligt också ser Men gud, det här har vi helt glömt bort att utforska. Hon är just nu en lärling och hon håller på att bli en neoflyt. Neo neo eh, och här har vi alla våra egenskaper, eller vad säger jag, egenskaper? Såna här humörgrejer. Eh, men gud, det här ska bli så himla spännande att se. Man kan bli ända upp till en virtuos mästare invigd. Så jag vet inte om man kommer kunna bli en allmästare. Man, då kanske man måste typ göra så att man har alla de här poängen. Men ja, eh, vi måste fixa lite mer talang, talangpoäng först innan vi kan göra det. Alltså gud, hon står där bara jag är så himla hungrig. Eh, men jag tänker att vi Sluta prata med henne och så ska vi se till att vi hälsar på alla. Jag trackade ju på att vi skulle hälsa på en men det verkar ha försvunnit. Oj gud. Vad gör han här för hemskt... elixir? Det kan man ju undra. Eh, var är... Här har vi henne här. Vänlig presentation. Så att vi kan lära känna honom. Så ska vi leta upp den sista. Jag hoppas att han är här omkring. Eh, först i alla fall när jag såg den här trading, Jag trodde typ att, gud vad hände med den här? Eh, Okej, okay, jag tror hon kanske bara ramlade. Men först så trodde jag att det här var ett sånt hus som singmarna skulle typ kunna bo i uppe i den här världen men det verkar ju bara att man kan vara i den här världen och bara liksom undersöka här och sånt där. Okej, okay, men nu har vi pratat lite med honom. Vi ska såklart hitta den sista. Allvetaren också. Vad är det här för någonting? Jaha, det var bara en lykta. Jag trodde typ att det var någonting roligare än så. Gud, jag skulle ha hälsat på alla allvetare förut på en gång när jag typ såg var de var. Det finns väl flera våningar som han kan vara på också. Är det här han? Ja, här är han. Så vi går hit och gör en vänlig presentation med honom så får vi lära känna dem allihopa sen så att vi kan lära oss saker. Vad är det här för bok förresten? Um. Det känns ju som att det här, ja, det här verkar vara typ så Harry Potter fast omgjord så att de heter lite annat. Hermione Ginger istället för, Hermon, vad heter hon? Harmony Granger tror jag hon heter. Men nej, nu har hon typ dissat att hon ska prata med en här som jag spenderat så mycket tid på att leta upp. Mm. Ja, Han kommer i alla fall till henne nu. Hon vill typ så sätta sig och umgås med dem. Hon bara gud jag trivs så bra här vid alla häxorna. Hon bara hello, hej! Vill du bli min nya vän? De verkar trivas ganska bra. ser ut som att de har något litet möte här så vi tar en bild på det. Men, alltså gud hon mår så himla dåligt så jag vet inte om vi ska typ åka hem och se till att hon mår bra. Det är ju så här mitt i natten nu också. Eh, och sen kanske att vi ska åka tillbaka till den här världen en annan dag och typ såhär försöka köpa kvastar och sånt där då. Så att vi har någonting att göra varje dag. Eh, men jag tänker att vi kan ju avsluta den här delen här så ses vi i nästa del och gör lite andra roliga grejer. Men jag hoppas att ni har gillat den här delen så ses vi snart igen. Hejdå!